här är Smartsform 351 och den är perfekt när du vill koppla ihop Modbus med MQTT. Det är ett protokoll som är väldigt vanligt inom IoT, Internet of Things, där man vill kunna se till exempel olika mätvärden ifrån en anläggning. Men Modbus, en lite äldre teknik, den tillåter kanske inte att man går in och bryter och skickar data till en MQTT-server. Så där använder vi istället den här Smartsform 351. Och den fungerar som en tjuvlyssnare. Man ansluter den på en Modbus-slinga. Och den här skickar sedan valfria data upp till en MQTT-server. Så en tjuvlyssnare för Modbus om du vill ta ditt Modbus-system in i framtiden. För mer information så besöker du vår hemsida www.indoo.com. Tack och hej!